gefst nú við að spyrja til þess tilni Tú tíur, annars blassi ég tankanur úr höll nú að þær Oh, hald, haft, hattu kjentu fyrir þú höttu byrgi Ég mynda, ég skal svo Þú sé en gang nær við að fóa til að þú lefa Akkurat, held nú að tunni að lusta þess en gang eftir þær Það passar ekki Jo, det passar. Du bär mig alla pizza för förra tum senare. Hur snäcka pizza är det du finns, ja? Okej, hör nu lycka till. Är det vi att bli väl och William trött för att Lars nu gör det här? Du, trött jag av åkon. Nu har vi sett sitt i 8 timmar. Vi vill ha pizza innan här. Hur vill du ha där barna in? Pizza. Förlåt, 4 timmar att de har varit hemsmed på pizzalevering. Jag kan inte säga för att det är inte lätt sedan jag finns det här som jag blir om. Tjaka så är det att det är sena och det är guslet här. Ja, det är sast. Jag har 4 guslet här själv. Och, lämna sig där att du klarar det här skilt. Och ja, är du guslet för? Ja, jag glömde att säga det. Minns du bankarrande att vara i 3.5? Nej. Jo, jag ser guslet av svarta Jakob och Asperger som rann. Hej, hallå! Jag är guslet här nu. Inte small talk. Det är okej. Vi sänder mannen vid pizzan nu. Ha? Nej, för höjt alltså. Det har vi inte sagt om. Släpp dig med svart alltså till. Se, då blir jag tjota. Ha? Ja, se där så hade jag så borstare. Hon har skjutit den första gusslan. Så visste hon sig. Oj, vad ska ta över gusslet till svarta Jakob. Ta bredan och vända och så skjuter han upp i luften och så säger han eller nog då så är det svagare än jag bara runnar. Hej, nu kan det vara nog. Men faktiskt, jag tror mig att stanna här och spotta den till. Faktiskt mega stressande jag bara gusslar där här. Säg att han har gusslar som tickon som kraft är det inte ett år som han ber dig om. Och ställde några politister utanför och jobba super random ting efter mig. Ja, okej. Du ska nog få två kranabillar, men så vill jag ha en gusla. Seriöst? Kan jag hitta så snackar om? Jag har inte blivit några kranabill! Du borde faktiskt vänta att ta sig av Gibraltar. Gott! Nu kan det vara nog. Alltså, släpp inte nöktor ut. Jag prövar en från trädet. Okej. Heger! Kom med dem och lägg vapnen i nyår. Så tar vi de tänkerna och fri och nav honom. Okej. Vi kör också uppe. Snakkar jag oss jävlar idag.